Vi har stannat på en parkering här för att äta. Eller ja, vi har stannat vid ett café för att äta. Och vi tänker att här måste det vara god mat för det är så väldigt, väldigt mycket bilar. Och det är också en ypperlig plats för en folkvisa. Så här tar vi den. Tänk om mor och far visste vad jag var, då slog de av mig bägge bena. Tänk om mor och far visste vad jag var, då slog de av mig bägge bena. Men det var ju bra, de visste inte vad jag var. Det var ju bra, de visste inte vad jag var. Så jag fick behålla bena.